två starka varumärken har blivit ett. Som ett nytt och ännu starkare Tele2 kan vi göra mer. För samhället, för våra kunder, för dig. Kom hem som har nått rakt in i miljontals svenska hem med sitt nät. Och Tele2 som ständigt har utmanat branschen och pressat gränser med ny teknik och nya sätt att tänka. Tillsammans ska vi nu driva utvecklingen framåt i ännu snabbare takt och möta de ökande kraven i vår allt mer uppkopplade värld. Och vi gör underhållning från hela världen mer lättillgänglig. Vi fortsätter bygga ut Sveriges första publika 5G-nät. Och vi gör Comhem-hus till Tele2-hus med ny fiberteknik och mer kapacitet. Miljontals hem och företag får tillgång till snabbare och stabilare uppkoppling. Och som Sveriges första klimatneutrala telekombolag kan vi också påverka andra. Och tillsammans göra skillnad på riktigt. Idag och för kommande generationer. Som ett Tele2 ska vi ge våra kunder en enklare, mer underhållande och hållbar vardag. Det är därför vi finns. Och nu blir vi obegränsade. Tillsammans. Tele2. Obegränsad.